Så där, då ska jag rita en linje som går genom punkten 1, 4) och som har en negativ lutning. Så Det första jag får göra det är att sätta ut mina koordinataxlar. Sådär. Här har vi y-axeln och där har vi x-axeln. Och Sen så markerar jag punkten 1, 4) här. 1 och så Sen går jag upp fyra steg, så kommer jag till den här. Och så Sen ska jag ha en negativ lutning. och Det betyder att den här linjen ska luta neråt och gå igenom den där punkten. Men hur jag ritar den? Jag kan till exempel börja här uppe. och så Sen så går det igenom punkten sådär. Det där är en linje som har då den här negativa lutningen. Jag skulle också kunna rita en linje som går så här. Det här är också en lin, rät linje som har en negativ lutning. Det som är det viktiga det är att den här linjen går igenom den här punkten 1, 4 och så sen att den lutar neråt när jag går då och ökar mitt x-värde. Så när jag går till höger så ska linjen minska sitt y-värde, luta neråt.